Då ska jag visa en korrekt förenkling av det här uttrycket. Jag börjar med att skriva ett likhetstecken och så sen så tittar jag på nämnarna. Här Här har jag ett x här har jag två x. Så jag börjar med att förlänga det här första uttrycket med två där och två där så nämnarna blir lika stora. Två multiplicerat med ett. Det är två och så sen delar jag med 2 x minus och så sen så skriver jag x plus 1 delat med 2 x på det sättet. Sådär. Och nu så eftersom nämnarna är lika stora så kan jag sätta på gemensamt bråkstreck så delat med 2 x här och då blir det första täljaren som är 2. Sen ska jag subtrahera och då är det hela den andra täljaren jag ska subtrahera. Så Då måste jag ha parentes x plus 1 slut parentes, likhetstecken. Så där. Minustecken före en parentes. kan ta bort parentesen men då måste jag ändra tecken på båda de här termerna. Så den termen som är positiv blir negativ och den termen som är positiv blir negativ. Så jag får 2 subtraherat med x subtraherat med 1 delat med 2x. Sådär. 2 subtraherat med 1, vad är det för någonting? Jo, det är ju 1. Så jag skriver ett, en ny kvot, 2 minus 1, det är 1. Sen ska jag ta bort ett x, så 1 minus x delat med nämnaren, 2x. Och så sen pausar jag lite grann för att se kan jag fortsätta förenkla det här någonting. Nej det kan jag inte. Så där har jag mitt svar.